Hjärtligt välkomna till Alfa Beta Gamma-skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikabg.se. Den här lektionen heter 1.2 addition och subtraktion med tal i decimalform. I det här avsnittet så repeterar vi hur man gör beräkningar med addition och subtraktion. En del uppgifter kan du lösa med huvudräkning, medan andra blir lite enklare att lösa om du gör en uppställning. Och vi ska börja med att repetera lite begrepp. Längst till vänster här så ser du addition. Och de talen som man adderar med varandra kallas för termer och svaret vid en addition kallas för summa. Vid subtraktion så kallas talen du räknar med för termer, precis som vid addition. Men svaret kallas för differens. Och då ska vi gå över till att titta på några exempel hur man gör uppställningar vid addition och subtraktion. Och vi börjar med uppgift A och då hade vi 47,8 som vi ska addera med 8,35. Och då gäller det att se till så att entalen står under varandra, decimaltecknet under varandra och sen kommer decimalerna. Och då ser du ju att i det övre talet, i den övre termen, så behöver du då lägga till en siffra för att det ska bli lika många decimaler. Och sen drar du strecket. Sen börjar du längst ut med 100-delarna. 0 plus 500 delar är lika med 500 delar. Sen tittar du på tiondelarna. 8 tiondelar plus 3 tiondelar är lika med 11 tiondelar. Och 11 tiondelar kan du ju då växla in så att du får en hel och en tiondel. Och då skriver du den hela som en minnessiffra över entalen. Och tiondelen skriver du under tiondelarna. Sen så sätter du ditt decimaltecknet. Och sen för att addera entalen. Och glöm då inte minnessiffran högst upp. 8 plus 7 är 15 plus ytterligare en är 16. Då skriver du 10-talet ovanför 10-talet och sen 6an under entalen. Och sen allra sist så adderar du 10-talen och 4 10-tal plus 1 10-tal är lika med 5 10-tal. Tittar vi på B, då är det en subtraktion 46,03 minus 13,58. Ja, här behövde vi inte lägga till någon nolla för båda de här termerna hade ju lika många decimaler. Precis som vid addition så börjar vi med 100-delarna först. 300 delar minus 800 delar. Det går inte. Då måste vi låna eller växla. Då tittar vi till vänster om trean och då ser vi att det står en nolla så det kan vi inte låna ifrån. Då hoppar vi ett steg till och då ser vi att det finns en sexa där. Så här kan vi låna ett ental. Sen växlar vi det till 10 tiondelar. Sen tar vi en av de tiondelarna och växlar till 10 hundradelar. Sådär. Nu har vi 13 stycken hundradelar minus 800 delar. Och det är lika med 500 delar. Sen tittar vi på tiondelarna. Och då hade vi ju norpat en utav de där översta. Eftersom vi växlade den till 100 delar så då har vi bara 9 stycken kvar där. Och 9 minus 5 är lika med 4 tiondelar. Sen flyttar vi ner decimaltecknet. Och sen ser ni att jag strykit över sexan där. Och det är för att visa att jag tog ett utav entalen förut och växlade den till tiondelar. Så då har jag bara 5 stycken kvar. Och 5 minus 3 är lika med 2. Och det var ju då entalen. Och sen till sist så har vi 10-talen. 4 10-tal minus 1 10-tal är 3 10-tal. Sådär. Då kan vi skriva ett svar. A var 56,15 och B 32,45. Ja, det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikabg.se. Där finns det nämligen filmer till alla avsnitten i alfa, beta och gamma. Hej då!